Och de är iväg. Det är en jämn start där. Ulf Olsson 3, Marabocco är den som kommer iväg bäst. 3, Marabocco till täten. 4, Carretzeri finns som andra. Rygg på ledaren nummer 1, Tanda Celeber. Längre ut i banan kommer nummer 6, Gossips Winner. Tar sig förbi nummer 4, Carretzeri. Svanstedt kikar neråt. Finns det någon ledig position? Han blir kvar som 1 i andra spår. 2 i andra spår. Nummer 4, Carretzeri. Kvar ut i tredje spår. Erik Ardisson med nummer 5, Aga Khan Boko. Tredje ytter. Där hittar vi nummer 2, Jackpot Brodde. Tredje inner. Nummer 7, Dollar Access. Sedan som 4 i andra spår. Nummer 9, Bomek. Det blir strax 50 ytter. Sedan finns Johnny Takte med nummer 10, Dösjam Pixo. 5, Aga Khan Boko kommer fram ytter. Ledaren är på väg att överta. 10 och 7, första 500 meterna. Dryga 2 varv till mål. Det är ledning för 5, Aga Khan Boko. Följd av 3, Amare Boko. 1, Tamla Celebe. 1 i andra spår. 6, Gossips Winner. Andra ytter, 4, Kadett CD. Fjärde inne, 7, Dollar Access. Och nu lyfter Torbjörn Jansson ut 9, Bomek. Ja, det himlar av Timon Urmos hästar. Ja, det är det. Då är Robert Berg med på noterna. Han måste ju agera i det här läget. Annars hade han ju hamnat väldigt pyrt på det med 3 stycken Urmos hästar. Främst ledning, ryggledan och först utvändigt. Men nu lyfter han fram Kadett CD och lär ju få andra utvändigt. Och Bomek brukar ju vara en häst som håller farten väl. Så att det var ju vaket och jag tror nödvändigt för att Robert Berg skulle ha någon chans. 10-7 första 5 följs av VM 14,3 första 1000 med andra ord, betydligt långsammare tempo. Det är ju faktiskt 18 tempo andra femhundringar där. 9 Bomek nu framme som 1 i andra spår. Och 5 Aga Khan Boko. Ser väldigt löpvillig ut. Ja, det är ju en jätteläcker häst. Och det gäller att han inte förgivrar sig. Han ser lite aning pigg ut. Men det är väl ingen större fara tycker jag. Så att det är klart att det har utvecklat sig väldigt bra för Aga Khan Boko. Och 4 Kadett CD har hittat drömpositionen som 2 i andra spår. Rygg på ledaren. 3 Amare Boko. 3 invändigt Örjan Kihlström. Men nummer 1, Tamla Celeber. Hur ska hon få luckan? Det är frågan nu när det återstår dryga varvet till mål. 14,2 är nästa mellantid. 14,2 första 1500 meter. Och vi har haft galopp för nummer 12, Alexej. Kvar i kön, 10 Dösjen Pixo. Nummer 8, Harandinho. Björn Goop gör ett drag, anfaller i tredje spår med nummer 2, Jackpot Brodde. Åke Svanstedt valde att sitta kvar i andra spår. Och då tvingar ju Björn Goop Robert Berg till ett val. Ja, det är frågan vad han väljer här. Han är ju ganska kylig i bergen. Han väljer att sitta kvar och ser det ut som. Och det är kanske hans möjlighet att vinna loppet, att chansa. Det var till att spela högt. Fortfarande kvar i andra ytter. 2 Jackpot Brodde. Täpper till utvändigt. 2000 meter efter 1.13,9. Allt jämt 5 Aga Khan Boko i täten. Utvändigt nummer 9. Bomek rygg på ledaren 3. Amare Boko. Det handlar om Timon Urmos. Det handlar om Timon Urmos. Och nu kan Carretzeri gå ut i framfall i tredje spår. När 2 Jackpot Brodde mattas. 10 Dösjen Pixo går jättebra ut i spåren. Tar sig fram som 5:e, 6:e. När kommer attacken från 4 Carretzeri. Allt jämt i täten. Nummer 5 Aga Khan Boko utvändigt 9 Bomek, då anfaller 4 Kadett CD som inte tycks ha den bästa av dagar, va? Nej, det ser slut. 10 Dösjen Pixo, långspurtar jättefint för Johnny Takter. Allt igen 5 Aga Khan Boko i tätet. 10 Dösjen Pixo, 9 Bomek håller jättebra. Det är 3 hästar med chans. Långt inte bara 10 Dösjen Pixo. Men det är 9 Bomek. 9 Bomek eller 10 Dösjen Pixo. Det är stenhårt 9 eller 10. Oj, oj, oj. Vilket raffel det blev. 9 Bomek eller 10 Dösjen Pixo. 9 Bomek plockade ner stallkamraten 5 Aga Khan Boko. Men kunde han stå emot 10 Dösjen Pixo?